Ja, det är inte lätt att komma efter Kristina som redan har sagt allting, men jag får vinkla det i ett litet regionalt perspektiv trots allt. Vi jobbar då i Skåne och det lilla företaget Skånet AB är alltså ägt av regionen och kommunförbundet Skåne. Så det är ett offentligt ägt företag och vår uppgift och roll är att se till att leva upp till regeringens 2020-mål i Skåne. Vi tog för ungefär 3 år sedan fram en bredbandsstrategi för regionen, då, för Skåne. Och då vill vi vara lite värre än stockholmarna naturligtvis. Vi sa att 95% ska ha tillgång till 100 megabit per sekund år 2020. Och det är det målet som vi nu jobbar emot. Och vi har bads då också att säga vad det största problemet är och lösningarna till det. Vi ska titta lite grann på det. Vi har ju hänt något väldigt dramatiskt på marknaden sista året. Sen i Karlstad då på Stadsnätsföreningens årsmöte när en stor investerare i EQT, IP-only, klev upp på scenen och sa att vi kommer att investera upp emot 30 miljarder i Sverige i fiberutbyggnad. Det var en ganska fantastisk reaktion och sen så har vi ju sagt, ätit upp det budskapet successivt och börjat förstå det successivt och jobbar nu med det successivt dessutom. I Skåne är vi ju då 12% av Sveriges befolkning. Och räknar man ut vad utbyggnaden av fiber till alla i Skåne skulle kosta så ligger det runt 7 miljarder ungefär. Och 12% av de här 30 miljarderna är ju 3,5. Sen tittar jag då på Telia Skanova, stadsnäten och andra operatörer. Räknar vi med också kommer att investering för 3,5 miljard. Och då har vi löst problemet helt enkelt. Så att det är ingen kapital- och penningfinansieringsfråga som vi ser det. Utan problemet är något annat. Ska vi dra igång. Samhälle och slutkund saknar medvetenhet och intresse. Då är det precis Kristina sa här att ett av huvudproblemen är att vi saknar förståelse för att vi ska ha en fiber hem. Det är faktiskt så illa. Vi som är här idag kanske inte riktigt har det problemet, men gemene man och när vi pratar samhälle så pratar jag här då kommun. Va? Det är inte alla kommuner som heller förstår att det är viktigt att driva den här frågan inom kommunen. Och ska vara riktigt ärlig så har väl vi kämpat en del också med att förankra den här förståelsen inom regionen då, men vi börjar komma fram. Den här grafen som är här är högst ovetenskaplig, men ändå tycker jag lite speciell och berätta om vad jag gör hemma i köket med mina barn. Jag frågar dem så här, hur ser våran bredbandssituation ut i hemmet? Hur har den sett ut och vad tror vi om den i framtiden? Och vi lyckas gemensamt konstatera att vi fick det första modemet till internet på 28K 1995. Det var alldeles fantastiskt att komma ut på internet, kunna prata med forskarkollegor i USA, skicka mejl och så vidare. Men det var ju rätt så dosaktigt och teckenbaserade gränssnitt man jobbade med. Livet blev ju helt enormt sen 2 år senare när vi fick ett 56K-modem. Då tänkte man, nu är livet fulländat. Det kan inte bli värre än så här. Men ni vet ju hur det var, ni som är tillräckligt gamla, hur de här modemen hoppade ner och de hoppade upp och det hände olika saker. Sen kom ju någonting som heter ADSL. Vi tog ett raskt kliv upp till 2 megabit per sekund och då började det hända grejer. Man kunde föra över bilder, man kunde inte se filmer, men man kunde göra olika saker. Och i både kommersiella och i vetenskapssamfundet då så började det här få riktigt tryck. Det dröjde ett tag när vi fick 8 megabit per sekund och då kände vi att det är liksom den ultimata slutliga lösningen. Men vi vet ju vad som händer sen. Man kan få upp till 25 megabit per sekund via koppar. Det som sen hände i vårt hem och som är fascinerande var att vi fick 100 megabit per sekund genom att få in fiber in i kåken. Jag ska inte orda mer om det här utan bara tala om varför jag berättar det här. Det är så att vi går från en kopparera in i fiberera nu då. Och lägger man ut då på en linje, drar den ett medelvärde upp här, så visar det sig att hastigheten i vårt hem har fördubblats vartannat år. Och det är ungefär så som vi tror att det händer runt om i stugorna, möjligen, eller i genomsnitt i Sverige. Och medeltillväxten, vill jag då påstå, är behovstillväxten.
Man får hela tiden ett behov. Vart efter man får högre hastighet, mer och mer möjligheter, så får man mer och mer behov. Man kan skicka större bilder, man kan mata upp saker i molnet, sina fotografier, man kan ladda ner filmer, man kan börja titta på TV Play och så vidare. Hela tiden har behovet vuxit i samma takt som internet kan leverera. Och vi ser ju inte att det här kommer att ta slut, utan den röda linjen visar ju då skärningen med regeringens målsättning. Och i vårt hem så ligger vi, pekar upp mot 1 gigabit per sekund här nu, vilket man faktiskt i det stadsnät som jag inkopplade erbjuder idag som en tjänst. Men det intressanta är då de nya tjänster som erbjuds i det här nätet. Det är ju inte bara det här med TV Play och film och annat, utan det är alla offentliga tjänster, samhällstjänster som ska komma. Äldrevård i hemmet, olika typer av övervakningar, intelligenta styrningar av nät, elnät och så vidare. Det är många, många nya tjänster där det offentliga kommer att vara mycket mer kravställare i framtiden än vad det har varit hittills. Så att det gäller alltså att informera allmänheten om att de behöver det här. Vi har ett exempel i Skåne, en kommunhuvudort, en liten ort på 7500 invånare, har fått ett erbjudande om fiberhem. 500 har tagit erbjudandet. Men enligt PTS-statistik har ju 100% i den orten möjlighet. Och då är det jättebra en bock, va? Men det är ju inte så i verkligheten, utan vi måste se till att folk som har möjlighet också ansluter sig. Det är en viktig uppgift. Ta nästa, Patrik. Bara nämna det då. Kapacitet, fiber. Men vi vill ju ha mobilitet också naturligtvis. Men det kräver ju fiber fram till masterna. Och det har vi jobbat mycket med i Skåne också. Så summera upp lösningen på det första problemet. Information, information, information. Till kommuner, till hushåll. Ta fram strategier. Vi har en i regionen. Vi hjälper nu systematiskt kommunerna i Skåne att ta fram bredbandsstrategier, de som inte har. Det är en väldig skillnad på kommuner som har stadsnät och står på tå i framkant till andra kommuner som egentligen inte har tagit den här frågan alls. Och vi hjälper dem nu att ta fram genomarbetade strategier som inte bara är en perm som står i en hylla, utan att vi jobbar in det i verksamhetsstrukturen. Vi kallar alltså inte IT-chefen till första mötet, utan vi kallar kommundirektören och kommunalråden till de här mötena då, och förstår att det är en verksamhetsfråga. Vi förespråkar att man har bredbandssamordnare i kommunen, en person. Så när någon ringer till kommunen och vill diskutera bredband, så har man någon man kan fokusera till och som kan samordna de här frågorna. Och gå från tillgång till att vara uppkopplad. För att hjälpa Christer Mattsson med uncaptured values, som han introducerat begreppet. Och det är alla de här samhällstjänsterna. Det här åldringsvård, sjukvård, hemvård, allting vad det nu är i framtiden, kommer vi att tjäna massor av pengar i samhället. Och de går ju inte i det här ekosystemet via operatörer och annat kanske, men vi kommer att vinna på det samhällsmässigt. Det är därför vi ska jobba vidare på det. Slutligen då, för att repetera vad Kristina sa. Det med intäktsflöde per nätnivå, den är så låg till slutkunder. Om vi tittar på en enda slutkund, så accessen ut till den slutkunden är så lite trafik och så lite intäktsflöde, och den blir så dyr att bygga och långa avskrivningstider då, om det överhuvudtaget är möjligt. Till skillnad för högre upp i näten, de ortsammanbindande näten och backbone-strukturerna flyter jättemycket trafik, mycket penningflöden, det är lättare att investera där. Så att vi måste då alltså tänka att vi byter ut den här slutkunden och tänker istället då i en form av aggregering helt enkelt. Vi måste göra en samhällsplanering med hjälp av kommunen. Förstå var byarna finns, var villaområdena finns, var skolorna finns, var masterna står. Så att kommunen hjälper till att göra en marknadsaggregering. Det här är en intressant punkt som det här kapitalet kan komma ner och göra investeringar i och få en lönsam affär då. Så att det är så kallade marknadspunkter vi introducerar. Och det är väl min slutkläm där, va? Att ni förstår att man möter kapitalet genom att ha en intressant marknadspunkt där man aggregerat då kommunala medborgares behov till lämpliga anslutningspunkter. Strålande. Tack, Per. Jättebra.